Och det är fredag. Ja, och det är faktiskt nästan lite komiskt. Den här veckan blev ju märkligt nog mer händelserik än den föregående. Den här blev riktigt händelserik och nog har räknats började det till och med förra fredagen. Då vi hade föreläsning i Stockholm. Den har inte kommit upp än på grund av dataproblematik i rediger redigeringen. Men den är strax uppe, hur som helst. Och det har som sagt hänt en hel del sedan dess naturligtvis. Det är de stora frågorna är just nu Kassem Soleimanis salig hädangång och den förstår sig inte folk på i någon större utsträckning. Men det börjar i alla fall lätta i den ändan. Det störtade ett flygplan som drog bort all uppmärksamhet därifrån. Det förstår folk ännu mindre av men det börjar klarna där också. Det händer en rad olika saker runt om i vår omvärld. Och mycket av det här tycks faktiskt lustigt nog koka ihop och konvergera mot ett särskilt ställe i Skandinavien. Där det gäller att verka utan att synas. Hur som helst, det var så att Kassen Soleimani blev alltså dödad i den mån det nu verkligen var så. Men hur som helst så visar det sig att han i alla fall inte med i det spelet öppet längre. Men han är å andra sidan med i spelet mycket mer än vad han var tidigare. Beroende på att han blev en mycket stor martyr i sammanhanget. Och eh, ena den delen av sunnislam med shia-delen. Den delen av sunnislam som är emot wahabismen och den sunnisekteristiska fundamentalismen. Så det blev ett rejält bakslag för den djupa staten som är den kraft som ligger bakom sunnisekteristisk fundamentalism i Mellanöstern sedan 1920-talet när man etablerade det här genom skapandet av Saudiarabien. Det här är ju liksom ganska fundamentala grejer att känna till men det är pinsamt att se svenskar som står och gapar och skriker och emot sharia-lagar och annat applådera när Qasem Soleimani som ändå får anses vara en av de större bekämparna av just sunnisekteristisk fundamentalism när han har tagits av Daga så står de och applåderar. Ja, vi kan ju säga så här att eh, det lär ju inte bli bättre med den kampen. Utifrån deras aspekt i alla fall. Om det nu är så, så vi ska hålla för trovärdigt vad som sägs. Då. Men bortsett från det. Ja, i alla fall då så. Han är tagen av Daga och eh, det blir alltså en, så att säga, en retur på det här då, då. En kontraattack och det blir då, då ett symboliskt antal. Missiler 13. Det kan man associera med både det ena och det andra i de här sammanhangen. Det är tarotkort och allt möjligt. Och eh, det blir inga skadade av det här. Och det ska man väl ha klart för sig i sådana här sammanhang att eh, man skjuter inte bom på det sättet med dagens teknologi. Och speciellt inte på fasta målkoordinater. Det händer det inte. Va? Alltså visste man att det skulle vara tomt där. Det visste man också. Man behöver alltså inte ha någon målbelysning på det här på det sättet. Så det, det var en helt uppsåtlig åtgärd och det framgick sen, sedermera också att det var det som var meningen. Man ville inte ha någon eskalering. Det är då det här konstiga flygplanet dyker upp och det innehåller en helt anmärkningsvärd lista med passagerare. Problemet med den här listan med passagerare, då på, den innehåller 176 stycken. Då. Och, men det här håller på att gå till sig som bäst. Då dyker det upp i svenska medier att det helt plötsligt är 17 istället för 10 svenskar. Utan att det har blivit en enda passagerare mindre i bakändan så att säga. Det är mycket märkligt. Det här sorterades sedermera bort och försvann. Men eh, faktum kvarstår att det tog inte många minuter så började spekulationerna och inte blev de så jättemycket mindre av att eh, Ukrainas president Zelensky sa så här. Jag vill inte ha några spekulationer angående hur det här har gått till. Nej, tänkte alla, då låter vi bli. Eller också blev det inte just så, utan tvärtom. Eh, Iran, de hejar på det här genom att säga nej, vi tänker inte lämna ut några svarta lådor och alla tyckte att det var ja, det en naturlig grej att inte vilja. Ingen blev ett dugg brydd och ingen engagerade sig i frågan. Det finns en uppsjö med olika frågor angående den här händelsen och allt ifrån flygförbud och luftrumsbegränsningar till att planet brann medan det var i luften och störtade och, ja, och så vidare. Det finns rader av olika teorier om vad som kan ha hänt egentligen. Man kan hålla det ena eller andra för mer eller mindre troligt men helt säkert är att det här har varit i säck innan det kommer på sig och att det kommer att kristallisera ut sig hur det här egentligen har gått till. På tal om havererade flygplan så kan vi konstatera att ytterligare en utredning angående MH17 över Ukraina är färdig och den utvisar att Petro Poroshenko har fingrarna i burken och det var väl inte så Särskilt otippat kanske. Vi har här hemma i Sverige en hel skock med journalister som ylar som prärievargar över eländet som sker just nu och hur osant och falskt och dumt och jävligt allting är i förhållande till deras beskrivning av verkligheten. Och ja, säga vad man vill. De har sig själva att skylla. De kunde ha valt en annan väg att gå. Det gjorde de inte. Lönen var för Och det kanske är så att människor som främst driver av ett självbekräftelsebehov inte ska pyssla med allmän upplysning. Det kanske inte blir så jävla bra på slutet då kanske. Eller? Ja, hur som haver. När det gäller omvärlden så börjar det här få klart för sig nu att det här med Eriksson är inte sådär helt lyckat. Och och passande nog så tycker då de på andra sidan Östersjön i Ryssland, det gamla landet som Rurik uppfostrade ordentligt och därför fick de någon civilisation överhuvudtaget där borta. Det ska de ha jävligt klart för sig. svensk stålbiter. Nu är det mest blötjärn nu för timmen ändå. Det var kanske så en gång i rivikingarna Vikingarna var ju lite komiska på det sättet. Det var några riktiga, vad ska man säga, ja, småländskt sinnade eller vad vi ska kunna uttrycka det som hur som helst ekonomiskt sinnade och de reste vidare kring och ägnade sig åt den här verksamheten och förädlade det till en konstform skulle man nästan kunna säga. Och det finns här, om det här finns det skrivet massor på ja, Facebook sidor och bloggar och så vidare och det är bara att gå in och läsa. Det står hur mycket som helst. Och sök gärna på i sökrutor och så, där. så om ni undrar om Rurik från Roslagen och så vidare och så vidare. Hur som helst, det här påtalas numera från andra sidan då. då det här Kievlandet som man kallade det för då. Att eh, ja, det är ju som det är. Det Gör sig det roligt naturligtvis och säger då att Greta Thunberg har i alla fall det gemensamt med de gamla vikingarna att de åkte åkt omkring i neutrala båtar. Det var ju i alla fall så bussigt av dem att säga och tycka att vi är lite tröga där. Men eh, vi kan väl säga också så här att eh, det har ju ändå gått lång tid och de har inte lyckats ta sig ur det så så jävla sopia är vi inte när vi sätter den sidan till. Men vi ska ha klart för oss att nu är <laughs> det resten av världen som tycker att vi är rätt sopiga. Kina tycker som bekant att vi är asopiga. As Ryssland är inte så supernöjda. De ägnar stora delar av sina stora medier åt att förklara det. Vi inte är inte så där jävla briljanta i alla lägen. Och vi vet det och vi försöker bättra oss och vi ska jävla se till att göra själv för vårt namn och också våra lider. Men inte i den här umkliga situationen ännu. Och det kommer som sagt inte bli bättre av att Jimmy Pimme går in där på Investors kontor och förklarar sin dominans. Det kommer inte att hjälpa det minsta alltså. Men tyvärr är det många svenskar som fortfarande lever i den villfarelsen. Och jag sa svenskor. Och med det avsett de här är också som tror på den varianten. Det kommer inte att hjälpa alltså. Men eh, i omvärlden så ser man det här allt mer för vad det är. Och eh, vi eh, behöver ju inte tro att Anders Lindberg eller Wolfgang Hansson, de har nu visat prov på vad de står för. Ända in i kaklet. De kommer inte hjälpa oss med det här. Inte en chans. Och att... Det går alltså inte att sitta och ta upp allting som händer på en vecka på ett klipp som ska vara mindre än 18 timmar långt. Det går inte. Så nu får det bli lite sammanfattningsvis så här och när föreläsningen kommer alltså upp också. Den hjälper väl till, det i alla fall några timmar långt så ni kan sitta och bli utråkade på min röst och uppsyn. Men det var mycket lyckad föreläsning ska jag också tillstå. Det var en, ja, den bästa hittills faktiskt. Så det var jätteroligt att se alla människor och den här typen av klipp. Det är som vanligt. Det är någonting som de inte gillar. Det sägs till och med på ja, svensk TV numera. Det här är bedrövligt helt enkelt och vilseledande för alla och dåligt framförallt. Tackar vet vi de medier och det etablissemang som har lett oss hit till där vi är idag. De har gjort ett storartat arbete så allting ser bara bra ut om vi inte gör någonting. Eller också är det precis tvärtom. Och ja, det får var och en räkna ut själv vilket är det är. Dela.